Sådär, projekt V23 fortsätter. Nu har vi gjort lite till, så jag tänkte jag skulle filma så ni ska få se. Vänder vi på kameran här. Kläder har vi fått hit från våra kompisar på Van Ravi. In med kläderna i garderoberna. Snickrat ihop en bambuhylla åt frugan som kan få plats med sina klänningar. Hängt upp skåpen där. Dragit hit en kategori 6E-kabel. Väntar på kabelkanal från Lazada så vi får snygga till det här lite grann. Istället för sladdfan hängande på det här man visar. Vi har provmålat dörren för att se om vi ska ha en beige eller om den ska vara svart. Har börjat och målat ytterdörren på insidan, samma färg som väggen. Hängt upp en pappershållare här. Går lika bra med toapapper som hushållspapper. Här har industrihyllan kommit. Väntar bara på en skruvdragare och workbenchen som ska stå här. För att verkligen få den centrerad emellan. Ja, är det något mer vi har gjort? Ja, vi har hängt upp drömfångaren naturligtvis. Och jag har snickrat ihop två stycken, eller påbörjat i varje fall. Ska bli konsoler utav bamburör. Som ska stå på det här viset. Typ sådär. Någonting. Där ska vi hänga våra makramelampor. Eller ska bli lampor. Ska bara se. Gumman är uppe i Prachap med Mali. Shoppa lite grejer. Som vi saknar. Det blir nog bra det här. Åh, mina nya coola steampunkglasögon. Det blir bra. Och så de här. Coolt. Ja. Kommer väl ytterligare någon film? Ja, just det. Ja, vi har ju fått upp våran slinga som vi tog med från Sverige för ett antal år sedan. Och så har hittat sådana här små LED med dimmer. Det blir lite mysigt på kvällarna här när vi sitter och myser på. Vi hörs. Adjö. Sådär. Då har tvätten kommer tillbaka som vi har fått. 400 baht. Bara klart. Och här ska ni få se någonting kul hur de har gjort med mina fillingar. Får jag tillbaka dem. Strykta, ihoprullade som en boll. Va? Är det helt otroligt. Och det luktar så gott. Förlåt, doftar. Lite sånt där, sängkläder, lite t-shirts, ja. Shorts, 400 baht, tvättat är klart. Och här står hon och pratar med städtanterna för hon ska prata cleaning med dem. Nu hör jag vad de kacklar, oh my god. Jag tror jag skiter i det här, jag går nu ut och dricker kaffe istället. Ja. Det är ju inte fel med en kopp kaffe på morgonen så här. Det här är Henk Arnets. Ja, älskling, jag vet att det är Henk Arnets. Nu är det tvättat och klart. Ja, det där är också Henk Arnets. Det är bra. Det är bra att du säger till. Ja, vi hörs hörni. Adjö. Vad i helvete har hänt med mitt barr? Va? Jag måste stoppa fingrarna i ett eluttag eller någonting. Helt jävla psycho. Sådär. Nu känner man igen sig själv när man råkar gå in på toaletten och bara what the fuck? Jaha, det var bara jag. Jaha, morgon på Dolphin. Sanook har inte riktigt dykt upp än. Snart en nice kopp kaffe. Och så naturligtvis en snus på det.
Mumma. Ja, hörni. Nu kommer det ta några dagar innan nästa video kommer. För att det är inte riktigt leveransklart. De sista grejerna. Vi kommer nog åka till beachen idag. Så att sista videon, episode 2, Pontans vlogg, blir nog Palm Beach kanske, eller Tubbs. Eller kanske Mali Beach, där vi dit åkte första gången när vi kom till Thailand i Ouyang 2017. Vi hörs. To be continued. Sådär. Sista videon på episod 2. Det blev inte beachen. Det kommer, beachvideos kommer i episod 3. Men vi har kommit en bit längre i våran projekt V23. Vänder jag på kameran här. Vi har då satt in en svart blandare. Varmt och kallt med dusch som vanligt. Vi har hängt upp en träskärbräda här. Köpt asiatiska diskborstar. Vad har vi gjort mer? Vi har köpt en matta, rullat ut, konstatera att för 3400 baht så är det skit. Så vi skickar tillbaka det. Hämtas på måndag. Imorgon alltså. Här kom äntligen min kabelkanal som jag har beställt. Så nu är den uppmonterad. Kablaget är gömt snyggt och prydligt. Jag har ju målat den svart så den syns knappt. Och det varit riktigt bra. Klipsen däremot som ska sitta i taket, de har inte kommit än. Så där borrat hål rätt ut. Och den kom ut precis under taklisten. Ja, det vart bra det också. Ja, något mer är det väl inte. Våra makramélampor, de brickorna ska kunna montera i hörnet här. Det kommer förmodligen någon dag här. Vilken dag som helst, helt enkelt. Så att annars är det okej med oss. Lite gråmuligt idag. Det kommer lite mer folk i byn. I förrgår när vi åkte hem från restaurangerna så var det folk i nästan alla restauranger. Så det är bra. Trots att thaiarna klagar så det kommer varenda dag nu. Drillar in. Så att ja, to be continued. Tja, då sitter man här på ballen igen då. Nej men hej på dig. Hej, jag kom då. Ja, senare tjejen. Oh. Har du varit hos Johnny hela natten va? Har du varit hos Johnny och sovit hela natten va? Ja. Oh. Ja. Oh. Lite kinka. Ska du få kinka nu? Ja, följ med Marie får du kinka. Ja, följ med Marie får du kinka. Ja. Måndag morgon. Och vi har det så bra. Med en liten cappuccino. Mm, super nice. Idag blir det beachen. Vi väntar ju fortfarande på lite Lazada-prylar. Vi väntar på en kabelkanal. Till tvn och alla elkablar och chats. Vi väntar på lite fräcka inredningsdetaljer. Och en hyvelbänk från Pattaya. Och vi väntar på ett skåp. Så att nästa vecka är det nog klart. Jag hoppas det i varje fall. Men vi har bestämt oss för att idag börjar vi våran semester. Så att vi ska åka ner på beachen. För idag är det soligt. Lite windy. Men det är ju alltid här i november-december. Så att det får man ta. Men bada tänker jag inte göra.
Åka ner på Mali Beach kanske, eller Palm Beach kanske, eller Kai Beach kanske, eller Umpon Beach kanske, eller Infinity Beach kanske, eller ja, Tubbs kanske. Ja, vi får se. Dolphin Beach. Det är ju nära, det är bara 75 meter så är vi framme. Just det. Flowers inhandlade. Krukor ska ställas här ute i våran låda utanför räcket. Och så har vi beställt 3 stycken palmer. 129 baht. 1,20 höga ish kanske. Sjukt billigt. Var det något mer? Nej, tror inte det. To be continued.